Tanken bakom eventet var väl egentligen att jag personligen ville fara ner och lämna ett ljus och en tanke åt Erik. Men då gjorde vi ett evenemang av det på Facebook, egentligen utan inbjudan eller någonting, och det blev det här. Hade du förväntat dig att det skulle bli så här mycket folk? Jag hade inte alls förväntat mig så här mycket folk. Jag hade tänkt mina närmsta vänner, kanske 10-15 stycken eller något sånt där. Nummer 66 var Eriks tävlingsnummer. Så av den enkla anledningen, för att hedra han. Och varför vi väljer att åka crosscykel är för att han åkte väldigt mycket cross. Det var hans grej. Erik var per definition crossåkare hela livet. Så. Det är nästan alla fordon här också är 66 på bilarna. Mycket betyder det att folk verkligen, även folk som inte känner han, sätter på det på bilen? Det är väldigt stort, det är fruktansvärt fint. Och det uppskattas säkert av andra nära och kära också. Inte bara hans vänner som kände han som nummer 66. Kvarter som kommer att gå till så att vi kör härifrån från klubblokalen. Och så kör vi Östermalmsleden ner mot stan och så parkerar vi där olyckan händer på parkeringarna där, och så tar vi en minnesstund.
Mm-hmm.